förstår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa bolltid för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vill din då värma lika bra som tango med Arja Saijonmaa. Yksi, kaksi, kolme, sauna! Vi ska vara bastu, bastu. Vi som leder 100 grader noja. Bara bastu. Heita på så släng din bara in. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu. Och går upp och släpp man stress idag. Bastubröder är vi som leder 100 grader noja. Bara bastu. Heita på så släng din bara in. Kortadu, 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värmajärn. Steitin lakkar, ja. Yksi, kaksi, kolme, sauna! Vi ska vara bastu. Håll vår upp och släpp man stress idag. Bastubröder är vi som gläder 100 grader på så släpp din bara in. Bara bastu.